Musikalen handlar om två gäng i New York. Det ena gänget heter Sharks och består av invandrare. Det andra gänget heter Jets och består av amerikaner. De här båda gängen är ganska mycket luven på varandra och bråkar och slåss hela tiden. De vill bestämma vem som ska ha herraväldet över gatan. Sen har vi en kärlekshistoria. Det är en Sharks flicka och en jetspojke som blir kära i varandra. Det här leder till att de båda gängen bråkar ännu mera med varandra. Vi hoppas att ni allihopa ska få en trevlig stund tillsammans med oss. Thank you.
mina damer och herrar. I kväll ska bjuden på alldeles speciellt. En förbörjningsdans. Ställ upp för en svår ringa. Pojkar engelsk och flickorna ytterst. När musiken sen upprör ska pojkarna bjuda upp den flickan som står mitt emot. Så jag sätter igång. Ingen låt ljudet snurra. Ingen vet hur det stannar.
hade. Vi kom hit med barnen. 50 åker jag inte hade för barn. Med telefon. Men vi åker hem, hör ni från här? En gång invandrare, alltid invandrare. Thank you.
Jag arbetar i läge och sorgar för mitt mor. Kom i stängningsdags. Gå in bakvägen. Tony. Vad heter du egentligen? Anton. Godnatt, Anton. Hälsa dig, Maria. Godnatt. Vad är helvete, Charles? Åh, det är sån tid. Har vi varit alla här rådorna? Inga svåra, Tommy. Det här är på honom och jönsar nu. Kanske gör vi, kanske inte. Det här är barndjuret. Jag väljer inga barn. Sida. Snuten! Tjena, Kassandra Björken. Du där, hör du mig? Du blev glömt husen. Varför står den här och blockerar dörren? Om vi sprutar natten kring grundutlossningen, fattar du väl? Försvinn innan jag kommer tillbaka. Snutarna, de tror ju allt som står i tidningarna av oss. Det är något att tro på. Hallå, har jag sett av Tony ikväll? Han skulle ställa lokalen åt mig här, men han kanske är en kus och tvätta kamerorna. Vi kan ju inte stänga. Vi ska vara krigsgård här. Det är något speciellt. Låt mig tvätta kamerorna igen. Faktiskt som gasgång. Jag har varit i er ålder. Vem har du haft din djur, alltså? Du är den där som jag tar först med grann. Du utmanar er till en fight. En gång för alla. På vilka villkor? Vilka du vill. Ni kommer på mig när jag kommer hit. Vi antar utmaningen. Fin. Imorgon. Här är du. Floden. Under motorvägen. Vapen här. Sätt av mig. Vem du ser ut med honom? Törst inte välja. Stenar. Rämma. Flaskor. Bivar i rollen. Vilka fegisar ni är allihopa. Varför inte skjuts mig? Bäste man varje gäng skulle upp. Den största nöjen är en schysst fight. Nej, jag är klädd med det här. Det ser ut som en klar fisk. Är det bäst du möter vår bäst i valet? Tog du det var han? Bra, nu får du svara. Så vi just stänga. Så här ska det se ut. Det värmer mig att se det här. Och det är inte bara några frågor på mig. Jag vill tänka att du är fan. Jag tänker aldrig en bit på mig här. Nu kanske jag rent av blir befordrad. Och ni får upp kameran då som inte vill komma. Stick för svin. Och ska ni fightas? På valplanen, på Swinners stad. Vapen upp den nu va? Annars blir jag inne på momangen. Det är ett avskrivet till familjen. Nej, det är bra. Du har gruppen som gör det så? Ja. Jag har dött en sex månad. Jag fanns min gubbe. Jag fanns en flicka. En dam. Och en annan slått kyssen ihop. Var det där för att du fightade skulds? Ja. Vi har stött efter henne bara. Ja men Tony, är det en del av det som det är? Jag är tjejen. Och du är inte rädd? Varför skulle jag vara rädd? Nej, jag har rädd för att jag får på det två. Vad känner ni inte med det eller? Vad är det som säger att ni känner dem? Ni kanske är så vackert bra. Rosalia, mina kära väninnor, kan ni bevara en hemlighet? Nej, jag säger inte. Hon är från Rute. Ja, jag är Tokin. Men ska jag ta roligt? Är jag? Vi måste gå om. Ja, ja. Vad är det med det? Thank you.
veckan. Slagsmål är inte bra på. Du har rätt dig, du måste avstyra det. Betyder det så mycket för dig? Vad ska jag göra? Jag tror dig. Du kan göra underverk. Ja visst, jag får tag på dig. Efteråt kommer jag hämta dig. Jag måste ha till hand. Varför det? Du brukar göra det här. Med ett klätt, va? Ni åker med oss och vi sätter igång istället. Stopp! Har han kanske verkat mod nu? Jag kan sätta mod på oss, Lars. Ingen är behövs, Lars. Det var en snabb. Är du rätt som uttaget? En fegis som är rätt? Jag vill inte slå snabb. Du ska jag göra. Du har inget förslag, då. Fattar ni inte? Visst kan jag inte. Jag gör det för dig. Någonstans.
Vet du alltså? Ja, jag tycker att du får gå på med kjol. De borde smyga sig in på ett amerikanskt område och spionera. Men det är så länge som en blir med efter knäckbjärnan. Ja, vi sticker. Thank you.
Men ni får döda honom och min bror och grill. Inte med kulor, utan med hat.